hus Åsa Haglund och hennes forskare från Chalmers tekniska högskola vill skapa. 2014 gick Nobelpriset i fysik till uppfinningen av blå lysdiodrar för att göra ljusstarka och energisnåla vita ljuskällor. En bra ersättning för de gamla energislukande glödlamporna. Men Åsa Haglund vill gå ett steg längre. Vad vi är intresserade av att undersöka är om man kan ha laserbaserad belysning istället för LED-lampor. För LED-lamporna är väldigt bra, de har väldigt hög energiverkningsgrad när man inte försöker få ut så mycket ljus från dem. Men från en lampa vill man få ha ganska mycket ljus, så då måste man skicka in ännu mer ström i LED-lampan för att få ut mer ljus. Men gör man det så går verkningsgraden ner dramatiskt. Det kan sjunka från kanske 80% ner till 40% plötsligt. Det finns gott om andra användningar för det blå laserljuset. Dels finns det många tillämpningar där man kan dra nytta av att man kan fokusera ljuset ner till en väldigt liten spot. Och ju kortare våglängd det är på ljuset, desto mindre kan den spotten bli. Så till exempel i väldigt högupplösta laserprintrar så använder man lasrar idag. Skulle man kunna göra lasrar som har kortare våglängd så kan man skriva ännu mer högupplösta bilder. Vi ser också ett stort intresse inom biomedicinska tillämpningar. Där man idag har gjort mycket experiment. Man använder sig blått ljus för att excitera fosforer som kan reemittera ljus. Och på så sätt kan man studera olika förlopp. Man har sett att man med hjälp av blått ljus på det sättet kan detektera cancerceller. Så vad vi gör nu är att vi karakteriserar en lysdiod. För lysdioden är hjärtat i en laserdiod. Så kunna göra en bra laser så behöver man först kunna göra en lysdiod. Och sen behöver man kunna göra en spegel ovanför och en spegel under. För att kunna skapa sin laser. Vilken färg på ljuset man har bestäms av det material man använder. I det här fallet så jobbar vi med gallium och kväve kombinerat, galliumnitridbaserade material. Man kan byta ut lite av galliumet mot aluminium eller mot indium också för att ändra färgen på ljuset. Så man kan, om man stoppar in mer aluminium så får man ultraviolett ljus och stoppar man in lite mer indium så kan man gå mot det gröna området istället. Då. Så det bestäms av vilka atomer vi har i vår perfekta kristall. Så en lysdiod och laser är väldigt lika, fast i en laser så har man två speglar som gör att ljuset kommer studsa lite fram och tillbaka. Och därmed ljuset kommer förstärkas och bli mycket starkare. Mycket mer ljus som man får ut. De blå lasrar som finns idag är ganska stora och dyra att tillverka. De är så kallade kantemitterande lasrar där ljuset skickas ut horisontellt. Åsa Haglund vill istället att ljuset ska komma ut vertikalt, vilket skulle göra det mycket enklare att testa lasrarna och billigare att tillverka dem. Men det finns problem. Strömmen behöver också gå in vertikalt i lasrarna. Men om man sätter kontakter i topp och botten sitter de i vägen och absorberar ljuset istället för att det går ut vertikalt. Vad vi gör är att vi lägger en kontakt lite vid sidan av istället och så får vi försöka leda strömmen in till mitten ändå på komponenten. Och sen är det också de här speglarna vi måste skapa. Den kantemitterande lasern som skickar ut ljus i den ledden, den är väldigt lång och stor så den får väldigt mycket optisk förstärkning när ljuset propagerar genom strukturen. Så man har speglar på kanterna men de behöver inte vara så högreflektiva, de kanske har 30% reflektivitet eller så. Men om man vill göra en ytemitterande laser så är området där man har optisk förstärkning väldigt, väldigt tunt, det är liksom bara några nanometer tunt. Så att man får inte så mycket optisk förstärkning när ljuset går igenom. Så då måste man se till att speglarna man har reflekterar ljus väldigt mycket. Så ljus studsar fram och tillbaka jättemånga gånger och går igenom det här nanometertunna skiktet många, många, många gånger. De jobbar med flera olika typer av speglar. Både gitterstrukturer och multiskiktade strukturer med antingen perfekta kristaller eller amorfa material där atomerna är oordnade. Och för att lyckas med det måste de tillverkas i ett renrum. Här studerar vi materialen och de skikt som vi bygger upp för att göra en laser på nanometernivå. Så ett vanligt mikroskop som man använder så kan man ju se strukturer som är mikrometer stora. Men om vi vill gå in och mäta ännu mindre saker, se de här skiktade lagen eller multiskiktsspegeln vi har,
så måste vi kunna mäta någonting på nanometernivån. Drömmen idag är att kunna göra en ytemitterande blå laser framförallt och sen också UV-lasrar som har egenskaper som gör att de skulle kunna användas till olika typer av tillämpningar. Så vara med i den utvecklingen och bidra till en ny komponenttyp inom det blå ultravioletta området, det skulle vara ett stort steg. Det skulle vara väldigt roligt.